Just to get home today. För att ta en särskild väg. Ta mig över berg och sånt. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Okay, I got stuff to do. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir. Thank you.
Och jag undrar varför han vill inte komma ner och slåss med mamma. Kom ner och slåss som en man. Och sluta bete dig som en mus. Eller vad skulle ni säga? En man kommer ner och slåss. En mus gömmer sig och skjuter. Och det blir typ som att gömma sig och skjuta när man är klar. Visst är han en mus, ingen man. Fattar du det eller? En man slåss som jag. En mus flyger ett plan och gömmer sig i planet och skjuter.
skulle verkligen behöva lite förstärkning. Varför han, när han gömmer sig som en mus, så gör det svårare att slåss som en man. Just det, som plan som han har, har inte jag. Jag skulle vilja att, om du skulle kunna önska sig vad hur spelaren skulle spela, skulle vara, då skulle min önskan vara att han skulle sluta slåss som en mus och börja, att han skulle börja slåss som jag, som en man. Vad gör du, bilen? Du körde på mig! Jag kan inte se. Nu har han betalat så han ska inte kunna synas också. Och det är typ som att han betalar att inte spelaren ska se honom. Det kan man säga att han är ju en riktig mus här, helt enkelt. Jo, jag har en sak att säga till dig. Du är en mus. För du gömmer dig ett plan och skjuter. Jo, jag har en sak att säga till dig. Du är en mus. Så du gömmer dig.
plan. Jag har en sak att säga till dig. Du är en mus. En mus gömmer sig ett plan. What you want? Some wheels? I'll bring it to you. Vi kan hålla på så hela dagen. Hi there. This is Bryony from Alan's Drone Productions. I was told you might be interested in participating in our online TV streaming. Varför ska han gömma sig vissa gånger?
att inte jag ska se honom på kartan. Varför vill han inte? Jag tror jag ska kalla honom... jag är mannen. Och så ska jag kalla honom för musen. Vadå? Möss och man. Möss och man. Förstår du inte? Du gömmer dig i ett plan. Så länge jag inte gömmer mig någonting, så det betyder jag är man. Det står inte du. Är du i ett plan så länge jag inte gör mig någonting, så det betyder jag är man. Jaha, har han lämnat nu? Det måste betyda att han har gett upp. Som man brukar säga i matcher när man tävlar, den som ger upp, den förlorar. Den som är kvar, den vinner. Och det måste betyda att jag vann. Ändå han dödade mig så många gånger. Men han... han är i alla fall den där halsiga saken. Se om han vågar komma tillbaka. Nej. Jag skriver till honom att han... Ska vi göra? Jaha. Ger du upp? Jaha. Ger du upp? Jaha, ger du upp? Okay.
Verkar som man har gått upp. Oh, oh, oh.
ungdomen. Morse Mutual, how can I be of service? Okay. Morse Mutual, we're here to help. I'll look into it. Through to your garage. You, need me to bring you a ride? It's coming at you. Oh, I guess. Satan och Berkelen nu spände jag min fot under den här jäveln. Först kör han med sin tank och sen den kom på just det. Han skrev så här bara. Jag är han skrev någonting med en, det var någonting innan det ordet som jag minns. I alla fall det sista ordet som stod i texten var köper, det var någonting med fisk. Jag köper för fisk. Jag vet inte vad. Bara när jag kollar på kapp. Oj, han är ute i vattnet och jag letar ju på land. Och då bara, han är ute som letar på land. Och bara, jaha. Nu har jag let. Nu har jag let. Och till en ställe. Och så när jag börjar försöka döda honom. Sen försöker jag göra men försöker ju jag ger den inte upp så innan det blir en potatis. Här ska vi